Nej till våld! Nej till våld! Nej till våld! Nej till våld! Nej till rasism! Nej till rasism! Nej till arméns nationalism! Till arméns nationalism! Nej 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 till våld! Nej till våld! Nej till våld! Nej till våld! Nej till rasism! Nej till rasism! Nej till rasism! Nej till rasism! Armenier ut ur Azerbajdzjans mark! Armeniska fascister har ockuperat en femtedel av Azerbajdzjan Karabakh. Vi säger Armenien ut ur Karabakh! Armenien ut ur Karabakh! Armeniska fascister har gjort folkmord på azerbajdjanier i Karabakh. Barn och kvinnor och män har dödats. 800 människor har dödades 1992. Armeniska fascister gjorde folkmord på azerbajdjanier. Armenier ut ur Karabakh. Karabakh har tillhört till Azerbajdzjan och kommer att tillhöra till Azerbajdzjan. De kan inte dela våra land. Armenier ut ur Karabakh. Nej till våld! De har våldtagit, armenier har våldtagit våra barn och kvinnor i Karabakh. Armenier ut ur Karabakh. Nej till våld, nej till fascism. Nej till armeniska fascism i Karabakh. Nej till fascism! Nej till fascism! Nej! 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 Armeniska dashnaker har ockuperat en femtedel av Azerbajdzjan. Det har pågått år från år. Vi kräver lämna våra land så snart som möjligt. Armenien ut ur Karabakh. Karabakh tillhör till Azerbajdzjan och kommer att tillhöra alltid. Nej till armeniska fascister i Karabakh. Nej. Armenien ut ur Karabakh. Nej till armeniska terrorister i Karabakh. Nej till armenier i Karabakh. Karabakh tillhör inte till Armenien. De har våldtagit våra barn och kvinnor i Karabakh. De har ockuperat våra land. Armenien ut ur Karabakh. Armenien ut ur Karabakh! Ya burada ne saxtarırdı, biri getdi. Yəni